Hörrni, a new day in paradise. Den här morgonen har börjat så jävla tumult. Jag och pappa fick en liten clapback. För det första kan jag tillägga att pappa, nu är det så här. Lånar man elbilen sätter man i eluttaget. Så att jag hade ju liksom ett morgonmöte i morse som jag får liksom stanna och ladda elbil. För att han vet ju inte hur man får in sladden. Jag vet hur man får in sladden. Alltså jag fattar inte det här. Hur svårt kan det vara när man lånar en bil, sätter i ett eluttag? Mm. Och hur svårt kan det vara att planera sin morgondag och gå ut och kolla att den är istucken? Ja men vadå? Siste man som använder bilen för kvällen sätter i elen. Så är det bara. Alltså det här är ju så här oskriven regel. För att vi har ju börjat liksom med att typ mannas nu på morgonen. Men vi har ju... Vem åkte i den sist? Pappa, rapar man så där när vi spelar in? Oj. Nej hörni, vi har en brutalt lång dag framför oss. Vi har ju faktiskt en renovering på gång. Där jag tänker att, ja, det är en del, ja, det är en del att göra. Det är det faktiskt, for real. Riktigt mycket. Då får man sluta stå och dricka kaffe hela dagarna. Och så säger han hela tiden, jag har så mycket att göra, jag hinner inte med någonting. Men det är kaffepaus var och varannan kvart. Nej, nu var det bara lite glass och kaffe efter maten, men nu är jag redo. Lite. Nu kör så, vi. Men vi måste ju faktiskt ta en runda nu och se lite hur det ser ut. För du har ju tydligen börjat trixa lite med huset. Ja. Vad är det du har gjort då? Målat vad? Grunden. Ja, men jag tänker faktiskt, vi tar en runda ute och kollar vad det är som är gjort och inte. För att vi har ju fotografering av huset eftersom vi ska sälja huset. Så kommer ju en snubbis hit och fotar allting. Och då måste det ju vara tydligen prima ballerina. Så att pappa är ju så stressad att han håller på att bli rödhårig. För grått hår har jag. Stålarna måste in. Så att vi ska helt enkelt trixa allt. Och vi har ju typ inte gjort någonting på huset legit sen vi flyttade in för 20 år sedan. Så det är ju lite att göra. Det här pappa är dock ganska coolt ju, med våra palmer. Ja, men jag tror man får ta bort de här gräset lite grann va. Men vad gör vi med det? Ska vi trimma det? Jag vet inte om vi ska dra upp det eller om vi kan kapa av det. För det är coolt om det är lite grönt i alla fall. För jag tänker inte plantera en massa blommor nu om folk ska komma och kolla. Eller? Ja, nej men det gör man inte. Det har vi inte tid med. Nej, det håller jag med om. Och här, just det, den här hade ju du bytt. Ja, ny slanghållare. Men alltså det är rätt sjukt. Att, är det så noga att slanghållaren... Ja, men det är små detaljer som gör det så här. Att det ska se bra ut, så allting. Så i alla fall, ni ser ju. Det kan inte vara någon jävla billig skit. Det ska vara lite stil. Ja. Ny garagedörr. Ja just det, ja, den här är ju faktiskt bytt. Ja, den är jävligt fräs. Den här gick ju kosta skjortan. Ja, den var ju satan, men jag ville ha en riktig jävla dörr. Så den är faktiskt riktigt brutal. Sen har ju vi våran sida här. Men pappa, kan du sluta och på riktigt nu prutta och rapa hela tiden? Ja, jag ska låta bli. Framförallt när jag går bakom dig behöver du inte prutta. Ja. Du vet att jag har mikrofoner, du hör ju hur det bara fladdrar i byxan. Okej, okay. Sorry. Alltså, Här har vi ett stort område, pappa. Som vi var ju lite fundersamma hur vi skulle göra med det här. Ja, vi måste snagga till det här på något bra sätt. Där är ju några blommor, några gula grejer. Så de kanske kan vara kvar. Men sen måste vi tvätta av här. Vi ska putsa fönstren. Ja, för det här den är ju typ möglig. Vi skulle behöva lägga in lite ved så det ser bra ut på kort. Vi måste ju städa bort allt det där skiten på sidan där. Det måste bort. Men här skulle man behöva... En rakhyvel bara, kör av allt. Men vill man raka av allt då? Ja, vi kanske lämnar en del. Vi var ju lite så här osäkra om det här. Vi hade en riktig diskussion precis. Om det här odlade vi ju, ja inte vi, morsan och jag typ. Vad heter det? Smultron, jordgubbar och sånt i det här partiet. Och nu när vi ska sälja, uppenbarligen är det ju inte ett bär kvar här, det ser ni. Och vi är lite så här... Låter man det här vara kvar? Pappa vill att det ska vara grönt här, men det här ser ju ut som ett white trash baksida. Eller lämnar man lite gräs? Eller trimmar man bort allt? Ja, det måste vara grönt. Det ser bättre ut på bilden om det är grönt. Ja, för vi hade lite diskussion. Så att om det är någon som kan det här med fota hus och sånt där, får ni jättegärna kommentera vad vi borde göra med baksidans gräs. Det är lite funderingar på det där. Lite funderingar. Jävlar, just det. Där har vi stenskottet också, pappa.
Jag vet det. Jag fattar inte det där. Det är förjävligt. Här, det måste vara från gräsklippan det har smält i eller någonting. Eller så, jag vet inte. Det är ju riktigt, riktigt skumt det där. Då. Kolla en snigel. Den kan vi ta till middagen. Bort, nej men pappa. Du vet att på riktigt så var det såna där vi gick och plockade i havet. I Robinson. Ja, och så kokade vi dem pappa och så åt vi. Jag vill inte ha någon sån där. Hur mycket skulle du äta sniglar för? Inte för en mille. Ja, fast det där säger man innan man åker till Robinson. Det kan jag ju lova er. Det var kalabalik. Ja, här är helt ensatt. Det måste ju tömmas det här skit. Kolla. Den här får inte åka ner där i rören nu. Då har vi problem. Gud vad äckligt. Det måste ju... Vattnet måste rinna ut. Så att vi har ju så en miljon grejer att göra. Alltså, vi är ju aldrig på den här baksidan. Det är typ därför. Det är typ därför den ser ut också som white trash om ni frågar mig. Och här är ju en inneboende som bor här och vaktar liksom hela tiden huset. Och här är ju ingången som är... Alltså pappa, den här ingången är ju så äcklig att det är helt sinnessjukt. Ja, men det är inget äckligt. Vi ska fixa till det där. Ta det lite lugnt på. Men vadå, ska du... Vad gör man med den här nedgången då? Va? Vad gör man med den här nedgången? Ja, vi ska slipa av det här lite grann och måla upp det. Det blir kanon. Och så... Men filar du med en maskin eller för hand? Nej, jag har en maskin vi slipar av med lite. Ja, det där är ju bra. Och sen så putsa fönstren måste vi. Jag får ta hit en bättre stege. Om vi inte lånar Mankan steg, han har en skitbra hänger där. Ja, vi har fan grymma grannar, alltså, det har vi ju. Det är ju typ någonting vi kommer sakna i Portugal. Vi har ju inga grannar där på riktigt. Ja. Alltså, vi har ju ett eget berg för oss själva. Ja, men jag tycker det är rätt skönt. Jag har inte mycket för grannar. Nej. Jag väljer mitt sällskap. Han gillar ju ingen, det får man inte glömma. Du vet, jag fick precis en kommentar. Vet du vad de sa, pappa? Jag har sett 50 videos på din kanal och jag har inte sett Dicky Dorch glad en gång. Det var det värsta jag hört. Men det är fan sant. Surgubben går ju typ bara tjurar hela tiden. Vilken jävla han klagar på mig, han tjurar och han klagar på andra. Det är jävla typ hans tredagssyssel. Det där är bara skitsnack. Ja, men hur ofta vill du liksom garva och vara rolig? Jag är glad i rätt sällskap. Okej, så att jag duger inte i ditt sällskap med andra ord. Det gör. För mig är du fan inte klart. Jag är visst kul ibland. Jävla surr att jag är en surgubbe. Värst jag hört. Ja, men det är ju så. Kolla hur du tjurar nu. Jag är sura. Alltså gud, pappa, alltså på riktigt. Du ser fan mer och mer gubbig ut för varje dag som går hur du rör dig. Nej. Pappa, du får röra dig lite mer ungdomligt nu på riktigt. Jag kan röra mig som jag vill. Jag rör mig precis som jag vill. Jag bryr mig inte om. Du har ju min tröja på dig, ser jag nu. Det har jag väl inte, det är min. Nej. Det här var mina jag gjorde. Nu för fan vad du hittar på. Jävla snack alltså. Men som sagt, ni ser. Väggarna har typ spacklats om. Eller vad kallar man det pappa? Murat och grejer. Murat. Och så. Ja, den är museum. Jag trodde ju pappa hade målat. Jag bara, pappa du ser inte att det är en annan färgskala eller? Men det är murat. Jag bara, ja. Det är dags att dra på sig jobbabrallorna va? Ta tag i det här nu. Ja, vad vill du att jag gör idag då? Jag tycker du kan börja med att tvätta av vedförrådet där. Det är mögel. Nej, du tar bara en försiktigt. Ta lite diskmedel och vatten i en hink. Och så tar du en Scotch Sprite. Och så bara kör du där. Eller vadå, en Scotch Sprite? Ja, alltså en sån här liten svamp. Ja, då får jag väl låna dina arbetskläder då. Så man kan se lika härligt som det. Vadå? Jag har fullt upp här nu och måla. Ja, men ska du ha hjälp eller inte? Ja, och så... Ja. Jävlar vilken kruka! Akta så inte kryp bakom. Fan. Alltid när man flyttar så här kommer ju kryp ut. Väger 100 kilo. Frågan är om vi måste måla. Det här behöver vi inte göra. Det ser ju rätt bra ut. Jag tror det räcker att vi går hit. Kör vi den här delen nu bara. Ja, men nu går vi in och byter om då så vi kan sätta igång det här. Jag är helt slut. Vi? Alltså. Jag är redan ombytt och klar. Ja, men du kan väl ta fram lite schyssta kläder? Ja, du får sätta på någonting. Men sen tar vi en vattenslang och kopplar upp här så kan... Spola av sen lite. Så jag ska svampa den här mögliga väggen? Ja, det får du göra. Och så ska du putsa rutorna där sen. Woho. Ovanpå. Gud, vilken rolig dag. Det har man längtat efter hela livet. Att få renovera ett hus. Man vill ju renovera invändigt så att det blir fint. Inte utvändigt när man ska lämna huset. Det är ju pisstråkigt. Men life, lifestyle. Ja, jag börjar måla.
Alltså det här är typ det gulligaste jag vet, när jag går ut och så ser jag Primo ligga och uggla. Det här är ju hennes favoritsyssla, för att jag tror att grannarna har en katt som hon är helt galen över, som hon ligger och kollar på. Det kommer bli så roligt, för Primo åker ju självklart med till flytten till Portugal. Och då kommer ju hon ha en egen så här koja ute, ett eget hus. Sen kommer vi inhängna så hon kan vara ute hela dagarna hur mycket hon vill. Sen kommer hon ha sitt eget airconditionhus. Och ni får självklart åka med på allt. Alltså Prime, du är så söt. Alltså, oh, gud. Jag undrar hur mycket jag har dragit i hennes öron genom åren. Herregud alltså. Men du är härdad. Ja, gud, I love you so much, Prime. Det är helt sjukt alltså. Pip. Det är det jag saknar mest typ, när jag är borta. Det låter kanske, nej det är inte hemskt. Men jag saknar oftast Prime mest av allt. Jag älskar ju pappa och Primo, det är mina två livs, liksom, jag lever för dem. Men Primo är som mitt barn. Alltså det är verkligen, åh, saknar henne så mycket när jag reser. Alltså det här är så jävla komiskt. Så att jag har ju jobbat sen jag kom hem från Turkiet. Alltså legit från att jag har vaknat till kvällar. Och idag var ju första dagen nu på dagen vi skulle jobba. Och som jag tänkte, jag tar 30 minuter tupplur. För mig existerar inte de här tupplurarna mitt på dagen eller eftermiddagen. Alltså det händer inte. Sen tänkte jag, jag går och lägger mig och tar en tupplur. Ja, jag råkade ju somna i 1,5 timme. Så kommer pappa och väcker mig. Ja, du måste gå upp nu. Jag är så här, ja okej, då går jag upp då. Jag bara, vad är det jag ska göra nu då? Så här, nej, nu behöver du inte göra någonting. Jag bara, men jag har ju varit hemma hos dig nu för att vi ska renovera huset. Nej, men du är ju somnat. Jag bara, okej, men vi kör nu då. Det är väl ingenting som ändrar någonting bara till 1,5 timme senare. Nej, nu ska jag ta en tupplur. Ja, så då ska då han vila och så vill han inte ha hjälp med någonting, så då har han ringt in sin vän som kommer istället för mig för att hjälpa till. Alltså det här är så skumt. Alltså det är så, varför var jag ens här då? Alltså på riktigt, det är så jävla skumt, det är så killigt. Bara för han inte fick typ så här direkt så som han ville nu att jag skulle hjälpa till. Det tog 1,5 timme tupplur. Ja, ja men då ska han inte ha hjälp alls. Så att nu fick jag jobbet då, eller inte jobbet, men då passade jag på självklart att ta ut Primo nu när jag inte skulle... Ja, putsa fönster längre. Han ville att jag skulle putsa hela huset i morse när jag vaknade. Jag sa, ja jag kan göra det. Men nu som när man tog ett upplur så slapp man väl det. Så att jag har lite en annan plan vi ska göra nu. Så att det inte blir fönsterputs AB till tjänst för tillfället. Så att nu är det lite walking och jäklar. Så här varmt var det inte kan jag säga er innan jag åkte till Turkiet. Då var det liksom typ minusgrader och jacka. Men nu är det inte same same. I fucking love this. Det här jag lever för. Man känner en annan energi. Man uppskattar på riktigt livet snäppet mer kan jag tycka när det är ljus. För man kan gå ut, man kan njuta av dagen och njuta av saker på ett annat sätt än när det är dåligt väder. Håller ni med om det här? Känner ni mer? Det måste ni känna, för sun's out, Swedes out. Solen ljuger inte. Så här ser det ut när vi ska arbeta. Han sitter och sover. Det är inget jättetempo på dig. Jag har för fan hållit på sedan 8 i morse. Jag har precis satt mig ner. Falskt. Nej. Falsk marknadsföring hörni. Falsk marknadsföring. Nej men det var ju lite tjafsigt där ett tag. Nu vill, innan ville jag ta en liten tupplur. Nu ville han ta en liten tupplur. Och då slutar det i inte så mycket arbete för dagen. Men... det här får mig lite, alltså nu är jag genomsvettig för att jag var ute och gått med Primo. Men jag vaxade ju mitt ansikte. Jag har aldrig haft en finne så här sedan jag var typ 12. Jag har haft jättebra hud och allting. Men så fort jag vaxade mig så har jag fått liksom finnar i hela typ ansiktet. Är det här ett vanligt problem? För jag vaxade mig ju i Turkiet. Alltså det här är det sjukaste. Alltså ser ni, jag liksom utslag, finnar... här, jag har fått här, alltså hela ansiktet. Jag blir så jävla äcklad, jag tycker att det är svin liksom äckligt på mig, då jag är van att ha en väldigt bra hud. Och finnar och bölder är ju en hormonell obalans. Om det inte är att man har gjort något sånt här. Och för att jag menar, ingen människa föds med finnar och bölder i ansiktet, för vi har inte hunnit bli hormonella och liksom äta dåliga saker, fått i skit. Så därför föds ju alla bebisar med bebislenhud så att säga. Så det har ju hänt någonting
i fejan. Jag är lite smått orolig. Ni som har vaxat ansiktet innan, vad har ni för erfarenheter av det? Blir det så här? Är det bara första gången man vaxar innan huden vänjer sig? Eller liksom, what's the deal? Shit, jag börjar få lite panic. Men jag ska faktiskt packa ihop nu, för att nu ska vi besöka en annan familj. Och jag var ju i Turkiet precis, och jag tycker ju att min kära kusin Solomon ska ändra lite stil. Och då förköpte jag en sån här Philip Plain-tröja till honom. Jag tycker han går lite för galna färger. Det är lite så här orange där, det är grönt där, blått där. Men man vill ändå ha någon färg på, så då tänkte jag en svart grund med typiska gröna, liksom, ja, Plain. Det är väl en dödskäld på den här. Jag utgick från att det var det nu. Riktigt snygg tycker jag. Hade jag haft en PV så hade jag satt på honom den här. Var det lite cringe att säga eftersom han är min kusin? Då kanske man inte får säga så här. Men ja, vi ska i alla fall rulla dit. Jag hoppas att den här passar. Så ska vi faktiskt träffa barnen också. Jag har inte träffat mina kussar på typ en månad på riktigt. Så att vi ska röra oss dit nu. Alltså det här är väl det enda som är lite sådär med elbil. Och det är ju när ens kollega inte har laddat den. Det var det som hände i morse. Det var en liten kollision. Jag är så här, använder man bilen på kvällen och man vet att den inte är full, sätter man den inte på laddning. Alltså det är inte svårare än att man behöver inte liksom åka iväg och sätta den och köra, att det blir sådär jobbigt. Sätt i sladden. Det här är riktigt nästan så här syskonbråk-grej. Att man skyller liksom, inte skyller på varandra. Det är en som skyller på den andra nu och det är jag som skyller på pappa. För att jag fattar inte det deal. Och så typ ska han ranta mig. För så här, ja men varför gjorde inte du det? Ja men jag har inte använt bilen. Så att, så var det med det. Och ni som såg förra videon på kanalen här såg ju att det var lite av grannfejden här senast. Jag har inte sett honom idag. Alltså jag vet fortfarande på riktigt, vad fan är det han bor någonstans, den där surgubben? Och så var det många som skrev typ så här, bra att du sa ifrån. Och ja, alltså jag tycker så här. Han klev in mitt på våran tomt för att skälla ut David, för att David hade testkört krossen innan jag skulle iväg på den. Han har inte direkt dragit upp den på bakhjulet. Vi är aldrig ute med krossen och bara kör på gatan. Liksom tjuvkör om man säger så. Och vi är liksom störing, vi sitter inte och burnar, står och typ tränar wheelies fram och tillbaka varenda dag. Testkör den en gång och det är första för i år, har ju det i åtanke. Han kommer och ska skälla ut David. David har jättetrevlig ton som ni till och med hörde säkert i klippet innan. Liksom att ja, vi förstår, vi kommer inte göra om det. Och han säger, nej det hoppas jag inte att ni, nej det är lugnt, vi kommer inte göra om det. Och så du vet, han fortsätter den här gubben trots att David säger, och första han säger med god ton, det är inget problem, vi kommer inte göra om det. För att David är jätte, alltså så här, kan man kalla det diplomatiskt. Han är välspråkig, vältalad. Han är jätte klok. Jag är ju lite mer på hugget när det gäller sånt där. Alltså man tröttnar ju till slut. Det var det lite det som hände mig. Att jag är så här, men nu får du för fan ge det. Du har sagt det 16 gånger. Och då börjar jag tjafsa lite med honom. Då ska han säga till mig, men jag pratar inte med dig. Men David vill ju inte tjafsa. Han har sagt okej, nu vill ju jag tjafsa med dig. Eftersom du vill tjafsa nu, du är på min tomt. Och han är så här, jag vägrade gå därifrån. Alltså han bara, är det ett hot? Och alltså, dra åt helvete mannen, ärligt. Fan vad trött man blir. Jag är bara så här, har inte folk bättre för sig på riktigt än att stå och gå in på folks tomter och ranta och försöka tjafsa? Och sen tjafsa han dessutom med fel människa. Han tjafsa med David som inte ens vill tjafsa. Jag ville ju typ bråka när han började, men han ville inte bråka med mig. Så då var det skitskumt alltså. Det var en kille som inte kunde bråka, för han ville inte bråka med bråkstak. Alltså varför händer det här med mig? Nu har min fucking, vad fan är det som har hänt här? Nu har mitt nyckel, ah jävlar, så nu, herregud, ah, nyckeln liksom fastnar i örhänget. Alltså hörni, jag har gjort planetens största groda, så att jag är på väg till mina kusiner, alltså Melina och barnen. Och Solo är ju inte där av lite olika anledningar just nu, det får ni se på deras kanal. Och sen så, när jag var i Turkiet, sa ju Solo till mig så här, köp något nice till mig. Och jag tänker att ja, jag köper en tröja till honom. Så jag tänkte åka över till Melina för att lämna tröjan till Solo, för hon kommer ju träffa honom liksom snart. Och sen så bara säger hon att ah, om du stannar lite finns det cheesecake, tårta och liksom sånt där. Jag är så här, ja ah, jävlar, trevligt. Jag bara, är det någon som fyller år? Hon bara, ja, ah, en och alltså prinsen fyller år. Så att jag
Hon bara, var det inte han du skulle lämna tröjan till? För jag sagt, jag kommer förbi och lämnar en tröja. Jag bara, nej, det var ju till Sollo. Alltså fy fan, vilken gurka. Så att nu fick jag göra ett nödstopp på vägen. Och se om jag hittar lite nice, så här, någon leksaksgrejer typ. Och sen ännu mera jackpot. Jag har ju glömt mitt kort. Så jag har ju bara andra kortet som jag inte ens har pengar på. Jag har typ 300 spänn på det kortet. Åh, shit vad sent. Men vi får se. Han älskar ju bilar. Så att jag tänker att något i den här stilen. Och så då såg jag bara så här. Jävlar vad dyrt det är. Men hur fan, det här fattar inte jag. Hur kan en bil kosta samma som fem bilar? Eller jag är hjärndöd nu eller? Det här var ju lite weird. Jag tänker att en sån här måste han ju få. Vad ska han mer få? Vad hade ni valt? Prinsen fyller alltså 2 år. Max build. Vad är det här för någonting då? Någon så här byggfigur. Kan han få en sån? Jag tänker att barn bryr sig egentligen inte om stora saker. De vill ju hellre ha mer, flera saker än liksom en större sak. Jag såg ju för att Osiris älskar ju sina glasögon. Jag ska se om kanske prinsen ska få ett par schyssta egna glasögon han då. Men det beror på om de har stekiga så att säga. Han får inte några jävla tönt glasögon. Han ska inte bli en tönt. Han måste hitta balla glasögon. Alltså Osiris kommer ju döda mig om hon inte får ett par glasögon också. Nej men hon, okej, de får det här då. Så prinsen får ett par blåa och Sirius får ett par coola så här runda då. Så vi gjorde sitt. Det var faktiskt på pricken typ som en leksaksaffär där inne, ni såg ju. De hade faktiskt det jag skulle ha och lite till. Och jag vet, man kan ju inte bara, även om ett barn prinsen fyller år, då känns det ju fel att bara komma med presentet till handska. Och Sirius sitta och titta på där bredvid, det känns ju lite taskigt. Så då köpte jag 2 presenter till henne också. Hon är ju obsessed med, vad fan heter det? Såna här små såpbubblor. Så jag köpte 3 sådana och så ett par solglasögon, för hon älskar ju sina solglasögon. Jag köpte ju en sån här 2 ballong till honom. Och jag vet inte, jag frågade om de hade så här upppump. Blås in blåsröret under den röda markeringen och blås upp ballongen. Dra sedan försiktigt ur röret. Ballongen är självförslutande. Fylls med helium eller luft. Ja, då ska jag försöka blåsa upp den här nummer 2:an nu då. För de, han sa att du blåser upp dem. Jag sa, hur fan ska jag falla och orka blåsa upp en hel sån här? De här är ju typ stora väl? Eller är det bara jag som är ute och cyklish? Då ser ni att det är en liten sån här rackare. Men frågan är... Ja, det här blir svinbra. Så! Jävlar, jag fick panik. Jag började gråta och ringa pappa. Bara, vad fan ska jag göra? Jag får inte hålla den! Alltså det blir som en 3-åring när jag inte fattar någonting. Det är på riktigt det värsta jag vet i instruktioner. Jag vet inte om det är någon... Gud, det är så jävla... Alltså jag hatar när folk säger det här. Alla som håller på med sociala medier eller någonting inom media. Bara, jag har ADHD, det här är syndrom på det. Men fan, alltså jag har svårt med instruktioner bara. Jag kopplar inte det till ADHD. Men jag kopplar det till lite så här, lite rörigt i hjärnan. Det värsta jag vet är att folk försöker typ diagnosera sig så här. Jag har ADHD i hjärnan, det här är därför det är så. Jag är så här, nej men dra åt helvete. Jag är så trött på det där jävla skitsnacket. Nu har vi i alla fall Una Ballonga klar. Det här blev svinbra, jag är svinnöjd. Vi kan ha lite lätt genomgång där. Det var det nummer 2. Sen så var det så här ett leksaksägg som ni ser har massa så här olika leksaker i. 8 stycken i en sån här och det är bilar man bygger. Han älskar det. Sen har vi den här. Whoop, whoop, whoop. Och här var en sån här minifigur. En sån här bygga grej också. Och det här var dock det svåraste. Man har ju ingen aning hur stora huvuden de har. Men ja, de får testa det här. Och det här var då en till Osiris och en till prinsen. Och sen köpte jag 3 stycken sådana här såbubblor till Osiris också. Hon kan ju, man kan ju inte komma tomhänt till ena barnet även om det andra fyller år. Det känns taskigt. Så att, nu har vi en plan. Nu rullar vi dit hörni. Alltså jag vet inte om jag är helt ute och cyklar nu eller om jag har kommit fel. För att... GPSen visar att det ska vara här någonstans. Det är hos en av Melinas familj kan man säga då. Och jag är ute så här ingenstans känns det som. Alltså where the fuck am I? Så nu ska jag kolla GPSen. Nej, nu är jag ute i helvetet alltså.
För jag hatar när det kommer så hårstrån lägger sig på armarna. Jag gillar inte när saker ligger på min kropp. Nu ska jag typ diagnostisera mig själv som jag hatar när folk gör precis som jag sa. Och det är fan, jag tror typ så här, jag har Asperger i form av att jag gillar inte när saker är nära mig. Så det där är ju lite svårt när man är med liksom ett ragg eller en PV. Att undvika att en människa vill vara nära en, så att säga. Nej, men skämt åsido, jag gillar ju såklart om ni någon man verkligen har tycke för. Då har inte jag riktigt problem att vara nära. Men annars, så här, alltså, ja, men typ super du, när du ska hålla på och picka på mig, då får man ju panik. Alltså hon ska sitta med sina tår och picka på mig, typ. Då vill man ju strypa henne långsamt, liksom. Så det där gillar jag inte. Alltså så här har vi lilla födelsedagbarnet som har fyllt 2. Och kolla vad mycket bilar. Tydligen var inte jag den enda som hade med bilar. Liksom. Det han gillar, bilar och Tinny. Ja, okej då. Tyvärr kunde inte jag ge Tutte då, men han kan i alla fall få lite bilar av mig. Så det fick han här. Och sen så var det lite minigrejer för att det här blir perfekt när det är mycket action och man behöver typ en distraktion. Då kan man ju bygga ihop de här. Och det blir faktiskt wonderful. Och sen såg jag ju här borta. Kolla liksom på den här tårtan. Herregud. Sen här, nej men jag orkar inte mer här. Jag som är på lite diet nu får svårt att säga nej till det här. Kan jag säga. Det här ser wow ut. Så att Osiris. Griffin från Family Guy, det är ju Solomon i ett nötskal. Han plussar på ju pruttar och sys i ansiktet och skratt springer iväg och skrattar. Alltså han är så jävla barnslig, det är helt sjukt. Så Osiris brukar pappa prutta. Ja, i ansiktet. Alla killar brukar prutta. Brukar alla killar? Nej, alla killar brukar inte prutta i ansiktet, men min kille, han är en riktig man som pruttar. Alltså, han har till och med gjort det på mig någon gång när jag var så här jättedålig tumör, arg och typ så här bråkade och legat och surat och bara förstört dagen och falla i sängen. Då har han någon sprungit in och bara pruttade med ansiktet bara. Nej, men det är helt sjukt. Det bröt den där energin. Alltså, ja, alltså det är ju en icebreaker att få en prutt i ansiktet. Då var jag inte arg längre. Nej, då vände det. Jag är glad. Då var mamma jätteglad. Och varför är du glad, mamma? Nej, men jag var chockad och började skratta och så var det en bra dag istället. Ja, alltså så att Osiris brukar, hur ofta pruttar pappa i ansiktet? Ja. Ofta, varje dag? Ja. Nej. Jag tror faktiskt inte att det kanske är varje dag pappa pruttar. Han kan prutta mycket för han kan ladda pruttar. Ja, det är helt sjukt. Nej, det där är riktigt, riktigt sjukt partytrick. Så att han bokstavligen laddar pruttar i ärslet för att sen trycka. Och det är ju någonting i släkten. Jag har ju också lite så här halv shake i magen. Men jag försöker ju spara på mina gaser. Så att inte, men det är svårt. Men när han och jag är tillsammans, herregud, då är det illa. Då är det illa alltså. Och får se dina nya glasögon då, Siris. Och Siris. Oh. Och prinsen har också sina ju. Wow. Oh, men gud vad söt och Siris. Världens sötaste. Får jag se dina vingar också? Nu har prinsen tuggat sönder ballongen. Oj, hålet. Var det jobbigt då? Enoks ballong gick sönder precis. Jo. Varför det? Titta han här då. Jag tror att det här är världskrivet som får se det här precis. Här. Där, då var barnkalaset, om man får kalla det så, över. Som jag inte ens visste var ett barnkalas förrän typ på vägen dit. Men det där var supertrevligt. Alltså jag älskar ju umgås med mina kusiner. Och liksom se barnen så ofta som det går. För de har ju en liten trip framöver sig. Så jag kommer troligtvis inte se dem på ett tag tyvärr. Men jag hoppas kunna besöka dem så snart som det går. För jag vet hur mycket jag älskar mina kusiner. Och det här är faktiskt det underbara med Sverige. Hur ljus det är hela kvällarna, hörni. För klockan är ändå typ 7 på kvällen nu. I många andra länder går det ner så jäkla tidigt solen. Ja, men det är faktiskt det bästa. Det enda som är, kan vara lite svårt är ju när folk eller när man själv ska sova. Men positiva då, men nu försöker vi hitta bra saker allting, är att solen går upp tidigt. Vilket gör det lättare att vakna på morgonen. Alltså hur lätt är det att vakna när det är kolsvart i vintern? Det är nothing for me, nothing for me. Vad tycker ni? Underlättar det här att det är
ljus sent och ljus tidigt. Eller tycker ni att det är jobbigt att sova? För när jag var mindre tyckte jag bara att det var jobbigt att sova. För jag ville ha mörker. Nu är det lite annat mindset. Jag vet inte om det är för att jag växt upp och har mer saker och typ tänker på livet kanske lite annorlunda nu än tidigare. Det är helt sjukt. Jag får så jävla positiv faktiskt energi av att umgås med Melina varenda gång. Och idag hann vi faktiskt sitta och snacka lite så här om saker vi tycker är viktiga i livet, hur vi vill leva och lite sådana saker. Och vi kom in på just en sak som jag har fått höra av vissa personer som jag har träffat liksom random, allt ifrån nageltjejer till andra, att de när de träffar mig känner att jag är väldigt mycket mer jordnära än vad jag kanske uppfattas av mina sociala medier. För jag är kanske lite kaxig på sociala medier och allting, men jag försöker ändå visa en ödmjuk sida då jag tycker det är jätteviktigt att visa att jag försöker ju inte, jag är ju lite kaxig i grunden, det kan jag inte undvika. Alltså det har jag kanske liggande i mig från mina gener också, från min mamma, hon var jävligt kaxig alltså. Och pappa är ju mer den, han är ju väldigt självsäker pappa, men han är ju inte kaxig på det sättet som kanske jag kan vara lite mer annorlunda. Och jag som en person som håller på med media i mediebranschen är ju väldigt lätt för många som man ser praktexempel hur de tappar sig själva, de mår väldigt dåligt. Men jag är ju inte ett stadie faktiskt, jag tror det är lite mer av en situation i mitt liv där jag har hittat hur jag ska må bra och när det kommer lite motgångar, hur jag ska tackla de motgångarna. Och jag tänkte dela med mig faktiskt lite av några verktyg jag använder mig av för att hitta lugn i mitt liv, sinnesro, njuta av stunden och ha kul. Jag brukar säga så här som första sak, var mera som ett barn. Ett barn tänker ingenting på dåtid, liksom har ångest över förflutet för de minns det inte. De tänker inte på framtiden. Det enda de kan tänka, det är om du frågar dem vad vill du bli när du blir stor? Ja, en pilot eller någonting liksom. Och det finns inga begränsningar för dem. De kan säga jag vill bli astronaut. Jag vill bli raketforskare. Liksom så fort vi börjar växa upp börjar ju samhället printa in hinder i våra huvuden att vi kan inte uppnå det. Vi kan inte göra de sakerna. Och det är då vi börjar få ångest, vi börjar få stress. Och det existerar inte i en barns värld. Och det är så jag försöker leva min vardag mera, att vara mer som ett barn. Ett barn lever i nuet. En som lever i nuet har inte stress från förflutet eller ångest för framtiden. Och den som är i nuet, den mår bra. Och den som mår bra, den skapas bra saker. Den gör saker av glädje. Den är hungrig på saker. Man har mycket energi. Och när du skapar bra saker, vad händer då? Du tjänar mer pengar. Så att jag brukar, mitt första liksom mål är att vara mer som ett barn. Allt går hand i hand, rullar då. Du har ingen ångest, du gör saker i stunden. Du mår bra, när du mår bra, då skapar du bra saker. Bra saker genererar pengar. För att det är lite så som att vissa vet inte vad de vill göra. De kanske är i en liten kris i livet, om det är mycket ungdomar som kollar på det här. Hitta någonting du tycker är roligt. För när du tycker någonting är roligt, då kommer du vilja lägga ner mycket timmar på någonting. Och när du lägger ner mycket timmar på någonting, då blir du bra på det. Och vad händer när du är bra på något? Du tjänar pengar på det. Det går inte att undvika bra saker. Om du är den bästa blomplockaren i hela världen, du kommer tjäna pengar på det. Om du är den bästa barberaren i hela världen, du kommer tjäna pengar på det. Så hitta någonting faktiskt du brinner för. För i slutändan kommer det bli väldigt tråkigt annars. Om du enbart ska titta på, vi säger pengarna i början, att absolut om du pluggar 3 år ekonomi i Uppsala, du kanske har en okej stabil grundlön, men hur kommer din hälsa vara efter 5 år om du håller på med något du inte tycker är roligt? För att idag går det att tjäna pengar på så sjuka sätt, som jag håller på med YouTube, jag lever min dröm, jag har 2 anställda och jag är 24 år, jag lever verkligen min dröm, för att det här är någonting jag har sugit åt mig, vad tycker jag är kul, jag älskar att skapa videos, jag vill ta nästa steg och det kommer även ni låta. Jag kommer låta er följa med på nästa steg också, som är snär som kommer gå ut med. Men håll ut tills dess. Och det här var en liten wrap up som jag försökte liksom wrap up mina tankar, tycken och känslor, hur jag mår som jag gör idag och vilka är mina knep. Så att hörni, stay kids. Och framförallt vara ärliga mot er själva. Är det här det jag tycker är kul? Eller gör jag det här för pengarna? För att när du gör det bara för pengarna, då är det troligtvis inte hållbart i längden. Men gör du någonting du är kul, kanske inte pengarna är bäst nu, men det finns väldigt goda pengar att hämta hem när det är roligt. För du blir bra på det, och när du är bra på det tjänar du pengar på det. Så
där vi är tillbaka hos pappa. Och kolla vilken sån! Gud, får ni det här att ni vill tugga igen era hundar, alltså, eller djur, för att de är så söta att man inte vet var man ska ta vägen. Så får jag hela tiden med Primo. Hon är så less på mig att det är helt sjukt. Alltså. Primo, är du less på mig? Jag blir aldrig less på dig, men du blir less på mig hela tiden. Så vill de bara äta saker. Och nu ska jag visa er fördelarna när man besöker pappa. Det är ju att jag äter ju uppenbarligen ur hans kylskåp. Och han är ju typ luftiterian, kallar jag honom. Det betyder att han typ lever på ingenting. Så fort han köper bara en sån här sallad, alltså det här är så lite mat att det är sjukt, då lämnar han halva. Så det här är ju perfekt för mig att fylla på med lite. Jag tänkte att jag ska ta lite av den här restsalladen också faktiskt. Och fylla på i den här. Så mixar jag runt det. Kör lite dressing. Prima ballerina. Svinbra. Fuck vad gott. Vi har ju ett ställe som ligger där borta hos pappa på västra sidan av Stockholm. Det heter Spångamackan. Där vi köper sallader. Så att, now I'm gonna hugga in. Nu är faktiskt min sista plan för kvällen innan jag packar ihop det här. Det är att jag ska ta en liten springtur. Och jag har ju sprungit liksom maratonet innan, ni som har koll, så att med rätt liksom förutsättningar går det bra. Men nu har inte jag liksom löptränat typ 2 gånger sedan dess. Så jag skulle springa 20 minuter i förrgår. Jag höll på att stryka mig efter 20 minuter av lunkande. Så att det tar några gånger definitivt att komma igång. Det ska man inte sticka under stolen med. Så att löpträning är verkligen något man måste undanhålla. Man tappar kondis så jävla snabbt att det är helt brutalt. Men det blir faktiskt ett par tre kvarts brallor nu för att det är så jäkla ljummet ute. Och sen så får det bli en sån här rackartröja. Så det här är dagens uppsättning. Jag vill ju börja ta på mig lite fräscha kläder även när jag tränar. Så jag har ju beställt några nya set. Men de var lite lösa, sportbehån. Så tjejer, känner ni säkerligen igen er att när de är för lösa så studsar tuttarna. Då gör det nästan ont på tuttarna. Så att jag måste ha en tajtare sport-BH. Byxorna satt jättebra på mina set jag beställde. Men too hurt. Too much hurting at the moment. Så att nu svider jag om lite. Så det här blev alltså slutresultatet på dagens outfit. Jag ska ju komma igång nu igen. Det är planen att köra stenhårt. Vi körde ju järnet för 2 månader sedan. Sen kom lite resor och livet så att säga emellan. Så man fick göra en liten ny start. Men nu är summer season igång. Och jag har lite rolig plan som jag tänkte berätta för er nu. Så min kanal från början har ju varit att försöka skapa glädje. Och liksom en gemenskap. För att vi är i en värld som är jävligt splittrad. Det är hela tiden dom och vi. Det är någonting jag har försökt stryka väldigt länge. Jag vill göra saker gemensamt och hitta den här kärleken igen i varandra och hjälpa varandra. Ni vet nog att jag hatar att springa mer än typ någonting annat i den här världen. Men jag försöker ändå göra det. Och man mår så fruktansvärt bra efteråt. Det är så vidrigt i stunden. Därför vill jag faktiskt tillsammans med er försöka skapa lite av en feel good gemenskap med hjälp av lite träning tillsammans. Så att min tanke är att jag kommer börja köra träning. Hoppas att jag kan inspirera flera till att göra det. Så att ifall du hatar träning lika mycket som mig, här har du lite inspiration. Jag tänker så här. Nästa gång du är ute och springer, du som har sett den här videon och vill dela med dig av någonting från den, om det är när du springer eller om du bara är ute och går, så gå in på Instagram, lägg upp en story, se till att ha öppen profil så att jag kan se det. Sen hashtaggar du VTN, som är en förkortning för Fontelandernätverket. Så hashtaggar VTN running. Jag lägger upp en här så ni kan se hur jag menar, hur jag har tänkt. Och så den här taggen är mig då, Fontelander, så att jag kan se det. Så lovar jag att reposta alla som gör det. Så syns ni även på min Instagram så att vi kan inspirera andra. Också till att faktiskt börja röra sig. För att, som jag sagt, min kanal handlar om gemenskap. Må bra och hjälpa varandra. Och jag tror att vi behöver hjälpa oss åt nu i mörka tider. Det händer mycket i världen att försöka inspirera varandra till bra saker. Istället för det här destruktiva och negativa som cirkulerar egentligen överallt i samhället och i andra länder. Så kör ditt race, hashtagga VTN running och tagga mig. Så syns vi på min Instagram. Och jag håller på att tappa andan. Jag håller på att dö. Jag springer 10 minuter, jag springer 25 minuter idag. Men
Det är därför vi kommer att avsluta videon här också. För jag håller på att stryka mer medan jag pratar. Så, ifall ni diggade dagens video hörni, glöm inte klicka like. Glöm inte prenumerera. Så ses vi när vi ses. Och kör hårt. Spring järnet. Eller om ni är ute och går. Rör på er någonting bara. Så kommer du ett steg närmare dina mål. Så nu kör vi.